Den. Vad innebär det för dig att din och partiledningens linje vann idag? Det är bra för Sverige, det är bra för partiet att vi har fattat ett beslut som är tydligt besked till väljare att vi går till val på liberal politik. Vi menar och är överens om att liberal politik genomförs bäst inom ett borgerligt samarbete. Och också ytterligare besked är att för att möjliggöra det så är vi beredda att prata med alla partier i riksdagen. Det var ett relativt tydligt utslag idag. Hur förväntar du dig att förlorarna, de som har motsatt sig den här linjen, ska agera nu? Ja, som vanligt när vi har hårda debatter kring viktiga frågor, så när vi har fattat beslut så sluter vi upp och så fortsätter vi jobba framåt. Nu hoppas jag, jag kommer fortsätta med dialog med mina partikamrater. Och vad jag vill att vi fokuserar på det är att fortsätta utveckla vår politik. Det som är viktigast för väljarna, det är det vi ska fokusera på. Och sen att vi ser till att vi också har tydligt besked till väljarna. Vad vill vi för Sverige? Hur gör vi Sverige till möjligheternas land? Och nu har vi också ett tydligt besked att det här är möjligt att genomföra just för att vi är beredda att prata med alla i riksdagen. Det som vi har sysslat med de senaste 10 åren, att isolera ytterkanter, har bara lett till socialdemokratiskt maktinnehav som inte har förmåga att lösa samhällsproblem och därmed också närt ytterkanter. Liberalismen är hotad på många sätt. Ska vi kunna komma till rätta med de hoten som finns så måste vi ta tag i samhällsproblemen, för det är de som gör att nationalism och populism växer. Annie Lööf beklagar att ni, som hon då uttrycker det, banar väg för ett antiliberalt och främlingsfientligt parti, att det får makt över hur Sverige styrs. Vad är din kommentar till det? Beslutet som Liberalerna har fattat, det är att se till att vi får en borgerlig regering på plats och vi går till val på vår egen politik. Annie Lööf kommer fatta egna beslut. Det lutar åt att hon kommer stödja ännu en socialdemokratisk ledd regering. Jag tänker inte recensera det. Varje parti måste fatta sina egna beslut. Viktigast för mig är att vi ser till att vi kan ta tag i de samhällsproblem som människor möter i sin vardag genom att också se den realitet som råder i riksdagen. Och skulle vi fortsätta med det som vi har gjort de senaste 10 åren, så betyder en socialdemokratisk ledd regering som inte har förmåga att lösa kriminalitet, klimatomställning, integration, sysselsättning, och medborgarna där ute är värda mer av oss politiker. Och det här beskedet ser till att Liberalerna kan ta tag i de samhällsproblem som vi ser. Du får nu partiet tillbaka till den högra planhalvan i svensk politik. Vad innebär det här för utsikterna för ett maktskifte i valet nästa år? Det här tror jag ger väldigt goda chanser till ett maktskifte. Vi vet ju att väljarna länge nu har velat ha en borgerlig regering, men den har ju inte möjliggjorts just genom att vi har tidigare tyckte att man ska isolera ytterkanter. Och hamnar man i det ställningstagandet, ja, men då är det bara Socialdemokraterna som kan inneha regeringsmakt framåt. Och jag menar att de har inte förmåga att kunna lösa samhällsproblem. Jag vill vara med och lösa samhällsproblemen. Jag tror vi gör det bäst i samarbete med andra borgerliga partier. Och det här beslutet som är tydligt från Liberalerna möjliggör det. Kort nu bara, vilken roll och vilket inflytande kommer Sverigedemokraterna och Jimmie Åkesson få i och med det här beslutet? Jag söker stöd för att vi ska kunna bilda en borgerlig regering, och jag önskar att Liberalerna ska bli så stora som möjligt, att de 4 borgerliga partier ska bli så stora som möjligt. Så att min ambition är ju att mota tillbaka ytterkanter, nationalismen och populismen genom att ta oss an samhällsproblemen. Och kan vi lyckas med det, kan vi leverera trovärdigt svar på hur vi vill lösa samhällsproblem, och också att det är möjligt att göra det i riksdagen, inte bara tycka, utan det är möjligt att också genomföra de där reformerna, så menar jag att Liberalerna har en bra chans att växa som parti och också få det förtroendet att bilda regering. Tack.